En sak som kanske inte alla vet, det är att vi har en fantastisk Excel-support som du får när du går en av våra Excel-kurser. Och här har vi en liten solskenshistoria som kom in på mejlen idag. Här har vi Maj-Louise som sitter hemma på kammaren och har fått det här problemet. Hon får upp ett felmeddelande när hon försöker öppna en Excel-fil. Och det är sånt här, man kan ju inte gå igenom allt på en Excel-kurs. Det händer ju saker när man kommer tillbaka. Då är det perfekt. Skickar hon ett mejl som vår eminente Excel-kurslärare Niklas i det här fallet svarar på. Så beskriver han vad Maj-Louise ska göra. Och ber henne återkomma om det inte funkar. Och sen några timmar senare så får vi mejl. Hej, då kan jag meddela att det fungerar utmärkt. Och så är hennes problem löst. Detta är ju en fantastisk grej. Och i våra Excel-kurser så ingår det alltså gratis Excel-support på det här sättet i 2 år. Så det, bara det är ju en fantastisk grej att få med sig.